Tjena sammans, där Terios och jag ska köra en kit review. Yay! Och jag ska reviewa kitet som heter Thor. Och man får börja med en axe, vilket är bra för du kan hugga trä med den. Eller det går fortare att hugga trä. Men det är inte det kitet går ut på, utan om du är i en fight eller om det är någon kille som till exempel står här. De gör högerklickar på blocket han står på. Slår du ner en blixt på honom så börjar han brinna. Och det är riktigt bra, ni ska få se lite mer när jag fightar, så får ni se ungefär hur mycket det skadas. Och där är Wilhelmski, känner det. Jag craftar jättesekt, så don't hate me. Men okej, okay. Så ja, nu väntar tills matchen går igång. Sen går vi på några och skjuter ner blixtar på dem. En minut kvar. Vi ska leta upp manualkan 23. Eller manualkan 23. Så nu här. 45 sekunder. Och han är... Jag följde inte min kompass. Jag var lite... Där har vi honom. Fast det där är Leap. Kör Leap. Hur mår du? Eller det? Ska bara skit i honom. Vi låter honom brinna tills matchen börjar. Chaseboy då. Eller vi tar den här Leap. Han verkar rätt rolig och mobba. Eller nej. Nu känner jag att jag är väldigt okoncentrerad och bara springer runt. Men nu kör vi på den här killen. Vad han än gör ska vi döda honom. Ja, men tjenare. Jag vill ha en lite spöler. Sådär. Sådär. Där fick ni se. Där är två stycken och jag gick in i min egen eld. Vilket inte var riktigt lika bra. Det är den enda nackdelen med det här kittet. Att man kan ta damage av sin egen blixt. Och där har vi en sneak hacker. Och jag behöver healas. Jag har ingenting ätbart, men den där killen är Archer. Så. Och Archer mot Thor. De har ingen chans. Så där. Tog vi ner honom. Så nu. Här har vi en camp på en pelare. Och det här är också väldigt bra för man kan ta ner folk som är på pelare. Jag tror det är sådär. Nu brinner han. Får vi hoppas. Kör gris. Så om jag skulle rate det här kittet. Så skulle jag. Från 1 till 5 stjärnor så skulle jag nog ge det en. Faktiskt 4,5. För det är ett väldigt bra kit. Både när det börjar och mitten av matchen. Och vid feasten och sådär. Alltså, det är ganska kraftfullt. Man kan döda många mer lätt. Men om de är långt bort så är det ett ganska jobbigt kit. För man måste ta sig fram till dem. Men om man tänker vid feasten, då skulle jag nog ge det en... Faktiskt en femma där. För alla springer ju mot feasten och då kan man ju bara thora dem. Men... Jag tror det är allt för den här kit-reviewen. Vi ses i nästa video. Ha det bra. Hejdå.